Jag började läsa som grabb. Jag lärde mig läsa väldigt tidigt. Sen var min far, och vi hade väldiga problem och väldiga motsättningar. Men en sak jag är ju tacksam för, du vet, när jag låg sjuk då, nu är jag 7-8, 9-åring, så kom han ju in med en boktrave och sagt att man ska inte fly. Man ska inte bara ligga och lata sig även om man hostar och snörvlar och har sig, utan man ska använda tiden och läsa och förkovra sig och inte ge efter för latmasken. Och det är jag tacksam för efteråt. Vi hade väldiga konflikter. Men det där kraven, de mycket hårda kraven på läsning, kunskap, diskussion, de var jag tacksam för. Det är väl så här att jag har väl något andra. Jag har dels de morgonrutiner som är helt normala i Sverige. Dricka kaffe och sådär. Jag gör ju två saker som de normalt sett inte gör i Sverige. Det ena är, och det beror ju på Indien. Det ena är att jag drar ett stort dricksglas. Vatten, saltat vatten naturligtvis, genom näsan varje morgon rensar. Och du vet, det gör man ju i Indien, men det gör ju svenskar inte. Vilket är ganska dumt, för att om man gör det så minskar man infektionsrisken. Och det andra som också hör till den asiatiska erfarenheten, och den har i och för sig skrivit om sedan 1958, du vet, i vår kultur, tyvärr, så torkar man sig i arslet med papper. Resultatet av det är naturligtvis analproblem, hemorrojder och hela skiten. I de flesta invandrarområden i Sverige står det ju en vattenflaska på dass. Man tvättar analöppningen med vatten, enbart med vatten. Det är ju det som gör att man i de kulturerna har en tvätthand och en näthand. Men i Sverige har man ju ändrat systemet. Man har enligt amerikanskt föredöme byggt om hotellrummen. Så det är omöjligt. Ja, man kan duscha. Men det är, man har lagt det så att man gjort det omöjligt att tvätta analöppningen med vatten. Handfatet är för högt. Det här jag säger, det låter konstigt, men det är så att kulturella stereotyper är oerhört starka. Och att bygga svenska, för närvarande har det genomförts i hotell och överallt, så att det ska vara omöjligt för folk att tvätta analöppningen. Det är omoraliskt enligt svenska byggnormer. I och för sig innebär det att svenskarna lider mera utav hemorrojder och analklåda än de behövde göra. Ligger å andra sidan är nyttigt för läkemedelsföretagen som får sälja en massa produkter. Du vet, det hela hänger ihop. Ja, jag håller på således sedan 58 och försöka skriva om detta, och det har inte lett till någonting. Det går inte att ändra på sådana beteenden, och de kommer att dessutom finna det av moraliska skäl. Av moraliska skäl så kräver svenskarna att få lida av analproblem, hemorrojder, klåda och så vidare.
samtidigt som det är helt irrationellt. Men det är kulturellt. Invandrarna är i det fallet betydligt rationellare. Den muslimska kulturen, eller den hinduiska, är således förnuftigare än den europeiska. Men eftersom den europeiska är ekonomiskt dominerande, så blir de också i detta dominerande. Jag vill förklara nu lite hur man arbetar i olika lägen. För några månader sedan, eller kanske ändå längre, för jag har hållit på med det mycket länge, så fick jag för mig att jag skulle vilja på något sätt ta fram Hogarths serie om det brittiska valet 1755. Hogarth är ju en konstnär som för mig var oerhört viktig. Jag har skrivit om honom, vi har gjort filmer om honom, Rune och jag. Och han hade ju så 1755 gjort fyra blad om den stora parlamentsvalet, som på ett lysande sätt avslöjar hela skevheten eller falskheten i valsystemet. Genom att ta fram det så kan man då tydliggöra våra egna valsystem. Min tanke var att på något sätt reproducera dem. Kanske göra en serie bilder med förklaringar. Den här första bilden, som är hur man förbereder valet, sammankomsten, fylleriet och allt så. Men som är i varje detalj. Man kan gå in på den och sitta i timmar och titta på de olika detaljerna. För de är karaktäristiska också för framtiden. Den tredje bilden visar själva valet. Där Hogarth arbetar väldigt detaljerat. Man kan se hur den här dåren som de använder. Samtidigt den här diskussionen här borta. Den här soldaten som har en amputerad. Han har bara en krok till där. Kan han lägga kroken på Bibeln och svära eller inte? Jag menar, det är bäst med sådana detaljer. Skillnaden mellan den här valförberedelserna, eller valätandet, och det som sker idag är ju minimalt. Ja, man hade kunnat haft den här konstiga regeringsbildningen. Den sker ju under sådana här diskussioner. Kanske inte lika rolig och kanske inte med gin. Fast jag vet inte fan. Men i alla fall. Vår samtid avslöjas med hur den började. Arkivet har ju flera olika avdelningar och olika grunder. Å ena sidan så bör det finnas nästan allting som har varit publicerat i tidningar och tidskrifter från det jag började. Men varför är det viktigt? Jo, om man säger så, det är allt av och om mig och Gun Kessle. Och då kan man följa det som är då det offentliga. Och det viktiga är inte att det rör oss som personer, utan ett sånt arkiv ger hela tiden, hela bakgrunden. Den typen av dokumentation upphör ungefär vid det senaste sekelskiftet, då allting digitaliseras. Och då, genom att det digitaliseras
så är det dels kan det förvandlas och omvandlas så mycket som helst. Dels är det inte längre säkert. Jag menar, det räcker ju med en solstorm för att de ska komma bort. Men det som finns dokumenterat på papper, det kan man då bevara. Och det gäller inte så mycket Jan Myrdal och hans person, utan man får ett snitt genom tiden. Det är ungefär som att gå till vem som helst, man kan ta vem som helst. Det är den ena sidan, det tryckta materialet. Sen finns det också det skriftliga. Ser just här till exempel Rune Hassner som då skriver om han har blivit inbjuden att tala om politiska fotomontör för Tyska Fotografförbundets fotohistoriska sektion i Stuttgart och frågorna vilka man ska ta upp. Och det är således en dokumentation som annars inte finns. Det är likadant som att vi har bevarat Rune Hassner och jag gjorde ju tillsammans en mycket stor serie filmer för tv. Vi gjorde dels om bilden som vapen, dels om Balzac, stora serier om Kina. Som vi bevarade. Vi bevarade rättigheterna till det, det är en sak. Men också de räkenskaperna finns ju bevarade och de finns här någonstans. Hassner, Myrdal, ja, då har ni dem där. Och de kan vara ganska, de är intressanta för den framtida forskare som vill se hur kunde frilansar arbeta på 60-talet. Vad var de reala sakerna? Det där är material som försvinner i någon sorts allmän dimma vanligtvis. Men de här, jag menar att det här är en viktig dokumentation. Och här är också arbeten hur det här måste vara Hassner Myrdal arbetet. Och här vi diskuterar hur man ska göra. Jag slog upp här och så står det: i stort visade första sex filmerna en positiv konst. Radikalitet i bild och friskhet i formspråket motsvaras av vad som brett uttryckt kan kallas framsteg. Satiren är positiv. I det här sammanhanget vill jag säga det när det gäller arkiv. Att undersöka den offentliga debatten, att undersöka det intellektuella arbetet blir ju svårare när det inte är tillgängligt på papper. Jag är ytterligt misstänksam mot det som enbart är digitalt eftersom det kan förändras. Gun Kessler och jag, vi hängde ihop i 51 år, vilket är ganska lång tid. Två viktiga saker att komma ihåg. En var att hon fick tuberkulos som ung, vilket kom att bestämma hennes liv väldigt mycket. Hon låg många år på sanatorium. Hon var intellektuellt medveten. Hon hade under sanatorieåren hade hon därtill fått en annan människosyn. Det som hon själv sa, ligger man då åtta tjejer på samma rum i månader, sjuka, några dog, några överlevde. Så kunde man ju prata ut på ett sätt som de flesta andra inte kan. Eller som hon sa, där ett tag kände hon alla horor i Stockholm. De åkte ju in och ut och på sanatorierna de också. Och det gjorde ju att hon fick en annan syn på livet och människorna.
Jag säger det här därför att det finns flera saker man ska komma ihåg om Gun. Bortsett från tuberkulosen. Det andra var att hon, hon blev en god konstnär. Och slet hårt. När vi reste ut hon, i det stora livet som vi började då när vi hade träffats. Då hade hon 30% lungkapacitet. Men hon fortsatte, hon jobbade hela tiden. Hon övervann detta. Vad man ytterligare ska veta var det att hon var mycket bestämd på det. Och vi hade kommit överens om det. Att man skulle inte krafsa. Inte fråga. Allt det som står i böcker om man ska tala ut. Nej. Om man talar ut går det åt helvete. Utan man ska låta var en ha sitt personliga inre rum i fred. Och det innebär att man inte frågar, inte bara råa frågor som vem har du legat med och så vidare, utan också man i huvudsaket inte krafsar. Det är emot vad som står i alla tidningar och hur man ska uppträda, men vi uppträdde så. Till exempel att hon sa strax innan hon dog, när det var klart att hon var ganska dålig. Att hon sa det att förresten hon kan lämna det, så hade hon inte haft någon annan kille under de där 50 åren. Och jag vet inte om det är sant eller inte, och jag frågade inte, jag hade aldrig frågat. Men att vår relation var annorlunda än andra människors. Den var på ett sätt långt mer nära och långt mer intim. Vi bodde ihop, sov ihop, kan man säga det. Och i alla dessa år, utom när vi var på resor. Och samtidigt så undvek vi hela tiden detta personliga krafsande. Man skulle säga, föreställningen att lyckan i livet är att inte arbeta är ju väldigt konstig. Den hör ihop med den här typen av samhälle. Ungefär som man inte skiljer mellan att spänna av och slappa av. Folk säger att man ska slappa av, det kan man inte alls göra. Den slappa kroppen är den döda kroppen. Det kan du ju se. Om du tänker dig en katt som ligger och vilar. De ligger avspänd och vilar, det ser du. Om den ligger och är slapp så vet du att den är död. Man ser skillnaden på en slapp kropp och en avspänd kropp. Och livet består i spänning, avspänning. Men det här är... Bakom dina frågor ligger naturligtvis där om man är rädd för döden. Jag har funderat på det där. Och det finns två nivåer av det. Jag minns att på ett sätt är man naturligtvis, och det ligger inbyggd i organismen. I början, när jag fick börja den här hjärtsjukdomen, så var jag och i Saudiarabien och jobbade. Och vi var och badade vid Röda havet. Och jag var inte klar över det då. Men jag söks ner av en ström, va? Och förmådde inte simma upp. Hjärtat och det orkade inte med det. De drog upp mig. Och då drabbas man utav den paniska dödsskräcken. Det kan du ju se varje, om du ska ta livet av ett djur och så vidare, och när du inser att man ska skära halsen av det, så ser du skräcken i ögonen, va? Det är en, i ordets egentliga mening, panisk skräck. Gamla guden Pan. Men det är en sak. Den dödsskräcken har vi alla, för den är ju livsuppehållande. Det är ett sätt, det ligger i organismens sätt att reagera mot hot. Den andra dödsskräcken,
är däremot ideologiskt, men det är att den förnuftige inser ju att livet är ändligt, att det är kort medvetande, en kort blänk i den stora rymden. Sushi. Men du vet vad hon vill? Hon vill ju att man ska slicka henne, va? Hon är en kattunge som vill bli slickad. Men jag slickar inte, men jag stryker. Det finns en gemenskap. Det är ju inte bara det att jag tycker om den. Hon visar att hon vill att jag ska stryka henne eller slicka henne på ett visst sätt. Och det gör jag. Och det vill hon. Fast det här är ju inte en pratande katt. Det finns ju katter som pratar sig inåt helvete. Det här är en tystlåten katt. Men det är en rar katt där. Ja. Och så tar hon på mig. Tar för att visa att hon har kontakt. Ja. Ja, ja. Så. En viktig sak att komma ihåg är ju att man kunde kalla det konstnärligt goda. Och det kan vara formuleringarna, det kan vara litteratur, det kan vara poesi. Och det kan vara det moraliskt politiskt goda. Alls inte samma sak. Jag kan förklara det mycket långt med hänvisning till vem som var uppdragsgivare. Men jag kan göra ett konkret exempel. Jag förutsätter att vi alla, även om Dreyfusprocessen i och för sig är mycket komplicerade sidofrågor, men den enkla grundfrågan om Dreyfus var skyldig eller oskyldig till det han anklagades och fängslades för, där tror jag de flesta av oss numera vet att han var, i det fallet var han teoretiskt oskyldig. Omkring detta var det en stor politisk kamp. Här vill jag nu visa hur det togs uttryck i konsten. Och man har dels, det är två tidningar, Pst och Le Siffle. Och Pst var medvetet anti-Dreyfusage. Den var gjord av Forain och Carandache. Forain var ju en stor konstnär, Carandache skicklig men mindre. Som i bilder kämpade Pst, det vill säga mot Dreyfus, och Le Siffle för Dreyfus. Och då kan man se på den här bilden. Här är således Forain som visar domarna är för Dreyfus och sparkar undan militären. Och mot det svarar Le Siffle med hur militären sparkar undan juridiken. Men om man tittar på bilderna så är det ju alldeles klart att Forains bild är ju en lysande, konstnärligt lysande bild. Den andra bilden av Schifflers bild, den är välment men konstnärligt oskicklig. Alltså, man kan inte tala om god konst som god, utan att god konst i meningen god konst kan naturligtvis vara hur usel som helst. Under det att dålig konst i form dåliga bilder kan vara hur välment och nyttig som helst. Och det här har folk väldigt svårt att hålla i minnet. Det är ungefär som man blandar ihop. Man talar om fotomontage som om fotomontaget, Hartfield och andra, att fotomontaget i sig vore progressivt. Det är ju inte, det är lika lite som blyertsteckning i sig i det ena eller det andra. Goebbels hade alldeles lysande fotomontagehistorier i sin tjänst. Jag hade två klasskamrater som blev konstnärer. Och vi var då en liten grupp som var den. Och det var Sten Ljung och Sven-Olof Werén.
Och det var alldeles klart när vi var i 15-16 års åldern. Jag ville bli författare, jag skulle bli skribent. Och de målade och tecknade och hade sig. Och så visade vi hos Dag Lindbergs mor, som var väldigt känd, bra konstnär. Hon sysslade med porträtt och så vidare också. Hon ville titta på deras grejer. Och hon kunde ju omedelbart säga, för det kan man. Och det vet jag, om man är en god, om man har blick för det, så kan man säga redan i den åldern hur de kommer att utvecklas. Nick sa ju det om mig när jag var 17, fast det dröjde 10 år innan det visade sig. Men hon kunde då säga om Sten, ja, stark färgbegåvning och allt det. Sven-Olle hade ingen färgbegåvning, men det som skilde de två, så hade Sven-Olle tåga, han slet, Sten inte. Och vad blev följden? Sven-Olle Verén blev en stor, ganska ledande grafiker. Hans färgsinne var mindre, men hans förmåga större. Sten, det gick inte. Han förmådde aldrig infria vad hans första tavlor i den meningen tycktes visa. Jag hoppas att ni förstår mig rätt här. Man kan således se, om man är kritisk, på en ung människa i 14-15 års åldern i våra jobb. I vilken riktning kan det här tänkas gå? För att säga en annan sak, jag är ju, som ni kanske vet, kritisk mot utvecklingen på Konstakademin och så vidare. Det är vissa enkla saker, att riva färg och du vet, hela det praktiska, och perspektivlära och anatomi och så vidare, har ju nedvärderats till, och franska språket också har ju nedvärderats till förmån för känslor ungefär. Men de är ju mindre intressanta, tycker jag. Det är så hur de upplever och känner. Det hjälper ju inte. Har de inte tecknat kroki så ordentligt så att de verkligen kan visa folk som står på till exempel en badstrand och visa deras fötter? Jag menar inte att man behöver teckna exakt naturalistiskt, inte det. Men att man måste ju veta, man måste ju kunna det här. Men har de inte fått in krokin i fingrarna, då hjälper det inte hur mycket de känner. Uttrycket, det stora livet, det är en romantisk föreställning. Samtidigt så är det ju någonting annat i en realitet också. Och det stora livet, det lilla livet, okej. Okay. Och det här är då romantiskt. Och det är, man kan till och med säga att det är visst reaktionärt. Okej, okay, familjeliv, barn, hela detta. Men man kan inte på en gång, och det kan man faktiskt inte, ha ett trevligt, angenämt, normalt familjeliv och semestrar och grejer. Och samtidigt genomföra eller utföra stora nödvändiga arbeten. Eller intellektuellt, konstnärligt, vad du kallar det för. Det här är faktiskt en valsituation. Och just nu har man här i MeToo-kampanjer och annat helt blandat ihop folks privata tillkortakommanden med deras intellektuella sociala insatser. Men om du tittar på hur jag ser på min far exempelvis, så å ena sidan så var han och det, i förhållande till mig, men också i förhållande till andra. I förhållande till mig var han närmast psykotisk. I förhållande till andra kunde han vara oerhört besvärlig. Han var ju känd som det. Samtidigt genomför han väldigt stora, väldigt viktiga
intellektuella arbeten. Jag menar, ända från 31 när hans väldigt banbrytande arbeten och senare. Och den här dubbelheten måste man hålla i minnet. Jag tror ärligt talat inte att man på en gång kan ha ett trevligt fungerande familjeliv, man, kvinna, barn, utflykter, semestrar, vad du vill, och kunna genomföra stora nödvändiga uppgifter. Det finns inte tid till bägge. Men i mitt fall så menade jag, och det hjälpte ju i och för sig omständigheter och Gun och så vidare till, att jag faktiskt kunde genomföra vissa saker. Samtidigt på det personliga planet så kan jag ju säga att jag hade mycket väl, när jag ser tillbaka när jag är 92, så jag hade mycket väl kunnat lägga ytterligare några år. Jag tycker ju kontorsarbete var vidrigt. Va? Jag genomförde för att försörja en hustru som skulle plugga. Men det hade ju inte, jag menar, herregud, jag hade mycket väl kunnat göra det ett par år till. Det är ju inte hela världen att hålla på med ett trist jobb, om det är för hennes skull. Och att lika så, det som var en konflikt den gången, det var omöjligt att skaffa lägenheter gott. Det var mycket svårt. Men att... det är klart att för ungens skull, Eva, babyn, om jag har ansträngt mig verkligen så har jag kunnat fixa en modern tvårummare hyggligt och sanna ett par år i det jobbet, och det hade varit anständigare och bättre för Eva, och vi har anfallit flera ungar, men ja, av omständigheterna var annorlunda. Jag rökte, jag började röka, och Alva, det var ju ingen antirökkampanj då. Så jag minns min mor, hon gav mig en stor burk. Hon hade varit tobak och så vidare då, jag var ganska ung. Farmor fick mina kaffekuponger mot att jag fick hennes tobakskuponger. Hon rökte ju inte. Så jag rökte som en borstbindare. Och så 1970 i Indien, så jag hostade och hade mig då, och säger då på kvällen, fan, jag ska sluta röka. Ja. När jag vaknar på morgonen så finns ju inte en cigarett, inte en tändsticka någonting. Men i alla fall då sa ju Gun bara det, är du en karl eller är du ett kräk? Står du vid ditt ord eller inte? Och då fick man ju avgöra. Och okej, okay, högg jag. Sen dess har jag inte tagit ett blås. Nikotinberoendet är ju, det är ju ett beroende. Så det är verkligt beroende. Men jag visste ju mycket väl att hade jag tagit under den tiden ett blås, kanske till och med nu, så skulle jag åka dit. Jag skulle bli rökare igen. Ungefär som nyktra alkoholisten som vet det att jag kan ta en sup lite då och då, för jag är inte alkoholist, men vore jag alkoholist så skulle jag inte kunna ta en sup utan att och åka ner. Vinet tillhör mänsklighetens stora erövringar, det fermenterade fruktansvärt, det går ju tillbaka hela vår historia. Och på det personliga planet så är det klart, jag tycker det är trevligt att ta vin till maten. Jag tycker det är trevligt att ta en gin och tonic, det är olika sådana saker. Vid det här laget tror jag man kan säga det, att ungefär var tionde av ens ungdomskamrater har hamnat i rännstenen eller gått ner i spriten.
Det är ingen korrekt statistik, men ungefär det. Och det finns så här en mycket stor moralisk fråga. Om det och jag kan tycka det här är trevligt. Men om det verkligen är så, att, och det har jag grubblat över. Om det verkligen är så att jag inte kan ha denna glädje utan att var tionde av mina vänner och kamrater och kärlekar kommer att hamna i helvetet. Då kan ju ett totalförbud vara den förnuftiga lösningen. För att då borde jag borde inte kunna säga det att min glädje av att ha vin till maten är viktigare än alla de här som åker åt helvete. Det här är ett realproblem. Det måste diskuteras. En av de grejer jag håller på med för närvarande, det är ju att Folket i Bild har bestämt sig för att vi ska göra en stor grej om Courbets Origine du Monde, det vill säga från 1866. Och det tycker jag är fint. Det bryter den där lite i mitt tycke snäva och pinsamma prydheten hos vänstern. Och vad jag ska göra, jag håller på med nu dels läsa in mig ordentligt på den. Ni känner till den, det är att 1866 gjorde således Courbet på uppdrag i och för sig en inte bara en nakelstudie utan en ordentlig studie på en kvinna där världens ursprung. Och det roliga med den bilden, och jag håller på då också, den har du kommit fram. Den är på museet nu, på museet, stort i Frankrike. Men det viktiga med den, det är att, eller det är många saker som är viktiga. Det ena är naturligtvis att han markerar mycket starkt behåringen. Och jag tycker ni ska gå in och ta själva bilden. Det är Courbets världens ursprung från 1866. När man har stora framgångar, och jag har haft stora framgångar, internationellt också, så ska man vara klok och inte bli gripen av dem. Jan Guillou och jag har haft också haft konflikter, men om du tänker efter, han har hållit fast, han är ju den han är. Du vet, vanligtvis när folk har framgångar, eller när de stiger upp i graderna, så först har karn supen och sen tar supen karn. Vissa gör det inte. Jag tycker, Jan Guillou och jag kan ha haft olika uppfattningar om många saker. Men det är bra hos honom är att han har ju inte omvandlat. Han hade en jävlig period tidigare och han gick igenom den. Och sen har han haft stora framgångar också ekonomiskt. Men han har ju inte blivit anpasslig. Och det är en jävla viktig sak. För de flesta, och det ser ju på hela den så kallade vänstergrupp som vandrade in i akademierna och institutionerna för att arbeta inifrån. Det var som jag har sagt i andra sammanhang. Först tar karn supen, det vill säga framgången, och sen tar supen karn. Och han blir alkoholist. Hon tappar inriktningen i livet. Det gör de flesta, men inte alla. Ja, det är svårigheten med att vara barn och vara ung. Det är ju att man är maktlös. Det var ju 10 år som var rätt jävliga. Det är ju inte konstigt. Ekonomiskt så man kämpar för att komma ut och så vidare. Jag kan säga att den lyckligaste tiden på ett sätt arbetsmässigt och också känslomässigt, den ligger ju senare. Den ligger från
ja, 50-talet naturligtvis, men 60-talet, 70-talet, då man hade möjlighet att, då man hade arbetsmöjligheter, publikationsmöjligheter, och jag kunde resa och ha, ja, men det var, man säger, den lyckligaste. Sen fanns det ju okej, du kan finnas ungdomen. På ena sidan var ungdomen jävligt lycklig, kärleken som jag talar om, och andra sidan så blev man ju inte tryckt. Man skrev ju, de ville ju inte trycka det. Och det var ju jävligt. Och det vänder. Så varje tid har sina, eller för närvarande, jag kan arbeta. Det har varit en tid när det varit rätt jobbigt i Sverige. Okej. Jag har blivit, men jag har ju haft Frankrike, jag har haft Kina, jag har haft Indien, jag har haft USA. Och då kan man ju skita i om man, svenskarna. Det kan du ju se på den enkla saken. Jag har fått jävligt fina stipendier och allt det, jag har inte talat om det. Men var har man fått den officiella äran? Ja, det är ju Frankrike. Jag är Chevalier des Arts de Lettres. Det är USA, det är Kina där man är hedersdoktor. Sådana officiella saker är helt omöjliga i Sverige för mig. Men det får man tala. Det är alldeles klart att man, det är ju lite märkligt, det vet ju, man har ett medvetande, rätt, livstiden kan vara rätt lång för oss som lever mitt i den, men annars är det ju bara en kort blinkning i historien. Men vad det gäller för en själv, den egna personen, jag arbetar ju, och nu blir jag 92, och det innebär att jag vet ju naturligtvis att den återstående tiden är relativt kort. Även om den är lång, så är det väldigt otroligt att jag skulle, att den kan bli 10 år till. 102, nej. Och att den skulle bli 20 år till, så jag blir 112. Det är så vitt jag förstår en omöjlighet, även om det tycks finnas någon som levt så länge. Vill du bli så gammal då? Va? Vill du bli så gammal? Ja, den frågan om man vill bli så gammal. Ja, det finns två saker i livet som jag ser som drivande eller nyttiga. Det är könet och arbetet. Om de upphör så saknar, som jag menar, livet totalt mening och intresse. Att bara existera, det är ju ett helvetes straff ungefär. Men jag menar ju att man bör, eller jag bör, vad folk, andra gör det får de bestämma själva, men att jag bör avsluta när könet och arbetet inte längre är aktuella.